Hej, hur såg det ut nu igen med vårt vanliga logpassfilter? Det betyder kretsen som består av ett motstånd och en kondensator enligt den här schemaritningen. Vi har alltså ett motstånd och en kondensator som är ansluten med totalt tre noder enligt den här, det här kretsschemat. Vi har kondensatorn här, vi har motståndet här och vi är intresserade av spänningen som vi får över kondensatorn som vår utgångsspänning som funktion av den pålagda spänningen på ingångssidan här. Det vi ska komma ihåg till det här är att kondensatorns komplexa impedans kan skrivas som ett genom J, omega C, det är alltså j kvadrat är lika med minus 1, det är vårt komplexa tal, och omega är lika med 2 f vår vinkelfrekvens. Vi har en komplex spänningsdelare här, det betyder att vi har någonting som påminner oss av den här kretsen från tidigare och det betyder att vi kan direkt skriva ut kvoten, u ut genom u in also wollen Überführungsfunktion zum die wir mehrter Über zum Stu Überst Impedanz die lat mit Kondensatonsimpedanz plus Resistenzen inte so der interessiert mit sieht dass sie in einem Octeljere dafür verkürter wie jenom nach sieht dass sie wo wird zum Ziel zu H der et jenom et plus r genom zeta c. Om vi nu tittar vad ett genom zeta c är för någonting så kan vi sätta in det hela och se att det är ett genom ett plus j omega c gånger r. Ett uttryck som ni har sett flera gånger redan tidigare och det är alltså vår komplexa överföringsfunktion som beskriver kvoten av utgångsspänning genom ingångsspänning. Det vi är intresserade av är både dess absolutvärde och dess fasvinkel samt den punkt som vi kallar för, eller den frekvens som vi kallar för gränsfrekvens. Så om vi tittar först på absolutvärdet. Absolutvärdet av ett komplext tal får vi genom att multipliziert komplexe Tal mit seinem Konjugat und der Routen über D, die uns Realdelen i Quadrat plus Imaginärdelen i Quadrat und die Routen über die heben. So der diesem Fall kann wir die direkt zum 1 Quadrat für Realdelen plus Omega Quadrat C Quadrat R kvadrat för imaginärdelen. Och nu kan vi titta vad som händer för oändligt höga och för oändligt låga frekvenser, våra två testfall som vi alltid kollar. Vi har alltså omega mot 0. Då försvinner hela den här termen och vi har att yt y ut genom u in i absolutvärde blir 1 genom roten ur 1 kvadrat eller 1. För omega mot oändligt däremot så ökar den här delen, den här termen och blir oändligt stort. och det betyder att 1 genom den där termen eller vår överföringsfunktion kommer försvinna och bli noll. Sen ska vi titta på fasvinkeln också och fasvinkeln den är faktiskt definierad som, eller den ges av, argumentet av uttrycket ut genom in och argumentet ges av Arcos tangens imaginär del genom realdel korta det lite genom att skriva det så här. Så hur får vi fram imaginärdelen och realdelen av det här bråket, av den här kvoten? Det får vi genom att multiplicera den med nämnarens komplexa konjugat. Det betyder om vi tar u ut genom u in så har vi det faktiskt som ett genom ett plus j omega cr och vi multiplicerar med en etta som är ett minus j omega cr genom ett minus j omega cr. Och vad får vi då? Jo, vi får att det är ett minus j omega cr i täljaren delat med de blandade termerna tar ut varandra, vi har 1 gånger minus jomgCR plus plus j omega cr, de försvinner det enda som är kvar är 1 kvadrat och omega kvadrat c 2 kvadrat r2 kvadrat. så det är alltså 1 kvadrat plus omega 2 c2 r2 som vi kallar för n nu så det är 1 minus jomg cr genom n och med det så kan vi skriva att vår vinkel lika med Arcus tangens imaginär del genom Realdel är imaginär delen som är alltså den här delen medan Realdelen den där delen så får vi att det är minus omega cr genom 1 som är samma som minus arkostangens tangens av om omega gånger c gånger r och även här tittar vi för oändligt höga frekvenser och för oändligt låga frekvenser så för omega lika med 0 eller mot 0 så står det att phi är lika med minus Arcus tangens av 0 som är faktiskt lika med 0 radianer och 0 grader. Om vi tittar för omega mot oändligt så får vi att phi är lika med minus arcustangens av oändligt och det är faktiskt minus 90 grader. Så våran fas går från noll grader för låga frekvenser till minus 90 grader för oändligt höga frekvenser och vår amplitud går från 1 till 0. Vi har sett de där graferna tidigare.

är lika med ett genom roten ur två gånger u ut genom u in i passbandet. Och i passbandet har vi precis sett, det är alltså passbandet, lokpass, det är de frekvenserna där vårt filter släpper igenom, det har vi faktiskt en faktor ett i den här kvoten. Så det vi letar efter är den frekvens där det detta är lika med 1 genom roten ur 2 gånger 1. Och hur gör vi det? Jo, vi tar faktiskt vårt uttryck absolutvärdet ut genom in som var 1 genom 1 kvadrat plus omega kvadrat c kvadrat r roten ur detta och detta uttryck för omega 0 ska vara 1 genom roten ur 2 gånger 1. Vi ser att vi bara behöver titta på de här rötterna och det betyder att alltså roten ur 1 plus omega 0 kvadrat c kvadrat r kvadrat lika med roten ur 2. Vi kvadrerar båda sidor av den här ekvationen och så står det att 1 plus omega 0 kvadrat c kvadrat r kvadrat är lika med 2. Vi tar över den här tvåan till den andra sidan så står det att omega 0 kvadrat c kvadrat r kvadrat är lika med 1 eller Omega 0 kvadrat är lika med 1 genom c kvadrat r kvadrat. Så omega 0 är då lika med 1 genom c r. Och vi kan skriva att vår f0, vår tekniska frekvens, den kan skrivas som 1 genom 2 pi c r.